Ja, för knappt ett år sedan, den 13 juli, så somnade ALS-sjuka mamma Marianne Eldebrink in. Och det gjorde hon på en så kallad dödshjälpklinik i Schweiz. Och döttrarna följde med henne ner på denna väldigt svåra resa. Men mamma själv var helt övertygad om att det var det här hon ville göra och hade tänkt på väldigt länge. Och nu har jag bjudit in Elin och Sofia och Frida. Välkomna hit. Jag ska säga att både Elin och Frida, ni är nog välkända i sport- och idrottsvärlden som professionella basketstjärnor. Ja. Och du har också spelat. Just det. Ja. Och det här är ju någonting som mamma var väldigt engagerad i, så fattar jag. Hon var ju med in i det sista när ni spelade. Mm. Precis. Det var hon. Hon var på alla matcher hon kunde komma på, ja, som vi spelade hemma i Sverige. Ja, väldigt kul. Mamma Marianne, som också var kulstötare var från början. Ja. Hon insjuknade i ALS väldigt tidigt. Annars hör man ju alltid talas om att det är 1,5 eller 2 år som de här människorna som får ALS har kvar att leva. Men hon var ung. För ja, hon var 45 när hon fick diagnosen. Ja. 45 år. Vad minns ni från den tiden? Hon var ju så pass ung. Och framförallt jag och Frida var ju också väldigt, väldigt unga. Så just när hon fick diagnosen så har jag inte speciellt så här mycket minnen kvar hur jag reagerade. Utan det var ju mer liksom när man började se de här symptomen som man började inse och verkligen förstå. Vad var det för symptom? Ja, men som symptom att hon, när hon hamnade i rullstol exempelvis och benen inte, hon började ramla och benen inte bar henne. Och, det var ju då man började inse att mamma är sjuk. För ni var då, ni två var 12-13 år eller hur gamla? Ja, 13. Precis, 13. Men du är, vad är du, 5 år äldre? 5 år äldre, så jag var 18 när hon kommer blev sjuk. Vad kommer du ihåg då? Nej, men jag kommer ihåg att det började i talet. Det började att hon talade lite sluddrigt. Hon kände själv när hon höll tal på ett bröllop. Hon kände själv att rösten inte riktigt bar. Mm. Det var då hon började titta upp det här, vad det kunde bero på. Och sen var det ju en lång process innan hon fick sin riktiga diagnos. Mm. Det tar ju sin tid. Men efter det så började det ganska snabbt i händerna. Och framförallt i den vänstra armen. Mm. Hur reagerade mamma själv alltså på det här att hon blev sämre och sämre? Hon hade ju kollat upp att det här var en sjukdom som det inte finns någon bot för. Ja, hon hade väl liksom väldigt svårt på något sätt att acceptera att hon hade fått den här sjukdomen. För hon var väldigt aktiv människa och gillade, hon hade väldigt kontrollbehov och kontroll på allting och så här. Och när hon fick den här diagnosen så tappade hon lite kontrollen över liksom sitt liv liksom. Så hon hade nog väldigt svårt att infinna sig i sjukdomen och situationen liksom. Mm. Så att hon hade väldigt, väldigt jobbigt med sjukdomen. Men för det är ju en otroligt jobbig sjukdom att man blir mer och mer förlamad helt enkelt. Mm. Kommer ni ihåg när hon första gången började tala om att hon inte ville leva om sjukdomen skulle bli för svår? Ja, ja. Det var ju ändå ganska tidigt. Ja, hon kollade upp mycket på internet tillsammans med våran pappa då. Och jag tror att hon gick med 12 år före hon reste till Schweiz och gick med i den här organisationen Dignitas som stödmedlem. Där man betalade ett stödbidrag varje år och då var man medlem där. Mm. Som följde deras utveckling och ja, andras resor dit. Så att då, ja, det var ganska relativt tidigt ändå. Jag tror hon hade varit sjuk i 5 år ungefär när hon började. Och hur reagerade ni när ni hörde talas om det här? Det är ju inget man vill som barn. Men just då, när i och med att det var i princip efter 5 år som hon kollade upp det här och började prata om det, så blev det just då blev det som en chock. Mm. Att man såg ju fortfarande mamma som frisk på något sätt efter 5 år. Att då tyckte inte jag att hon var sjuk, så då var det ju som en chock att hon började prata om det här. Men sen så, när hon väl hade blivit medlem och var så en stödmedlem, så då var det ju en ganska lång period, flera år, som vi inte pratade så mycket om det. För då ledde vi ju ett ganska normalt liv. Liksom. Mm. Sjukdomen hade ju inte utvecklat sig så långt.
då. Fast hon tänkte på det här förmodligen mycket mer än vad ni visste om. Ja. För det här hade hon verkligen bestämt. Precis. Hon bestämde sig också för att hon ville åka ner till Schweiz. Men ångrade sig när du berättade någonting. Mm. Som... Jo, men hon hade bestämt sig där 2012. Och jag vet att hon hade nämnt det, i alla fall för mig, säkert för er också, att hon planerade det lite smått. Men sen så kom jag den sommaren och berättade att hon skulle bli mormor då i januari 2013, då min dotter föddes. Och då ändrade hon sig, men hon var nog inte så här, jag tror inte att hon hade berättat så jättelångt gående för oss om sina planer. Eller jag minns inte det i alla fall. Mm. Men hon själv hade ju de planerna då att åka redan då. Och så blev hon hela tiden allt sämre. Ja. Och kan ni beskriva hur hon var? Det var märkte, det som jag märkte mest, som jag är borta ganska långa perioder under året och spelar professionell basket. Så speciellt när man kom hem så såg man verkligen stora skillnader i liksom talet. Och, hon hade tappat helt funktionen i benen när man kom hem. Tidigare kunde hon ta några steg och nu kunde hon inte ta några steg alls själv. Ja, men så att man var borta så såg man väldigt tydliga skillnader. Och det var svårt att prata på telefon. Och på FaceTime och så vidare, utan det var lättare att skriva istället. Och att se sin mamma bli så där, som hade sånt kontrollbehov, bara tappa alla förmågor. Mm. Hur känns det? Fruktansvärt, faktiskt. Men jättetufft. Det är det. Att se liksom i hennes ögon på något sätt, liksom ett nästan lidande varje dag. Att liksom, hon kände att hon missade så mycket och fick... hon inte kunde leva ut sitt liv och vi gjorde saker som hon inte kunde följa med på och så vidare. Det tog väldigt hårt, det såg man. Mm. Ni pratade ju, vad jag förstår, väldigt öppet om väldigt mycket. Mm. Samtidigt så är man ju som förälder så också vill man skydda sina barn. Ja. Tror ni att hon ändå vågade berätta om hur hon mådde själsligt för er? Inte fullt ut. Nej. Nej. Inte? Nej, det tror jag inte. Man kunde se... Vi fick ju uppleva vissa stunder där det liksom kom igenom. För att hon kanske hade en jobbig dag eller en jobbig period i livet. Och då kunde man ju att det kom igenom. Då fick man verkligen se hur hon kände och hur hon mådde och så. Mm. Men annars var hon väldigt duktig att hålla humöret uppe och försöka göra det hon kunde i livet som hon tyckte var roligt. Hon hade assistenter dygnet runt, var det så på slutet? Där man är helt beroende av andra människor som ville ha kontroll. Ja. Sen till slut så kommer den här dagen när hon bestämmer sig för att nu är det dags. Mm. Vad kommer ni ihåg av det? Ja, det var ju... Vad tänker nu här, sommaren 2017. Ja, då pratade hon verkligen om det. Sen så liksom. Var väl någon gång där i jul, efter jul. Nyår liksom. 2018 som hon verkligen sa att nu vill jag göra det här. Mm. Nu har jag fått nog liksom. Mm. Nu börjar vi processen för att jag ska få sånt grönt ljus som man kallar det. Vill man bara skrika nej då eller? Ja, på insidan så kände man bara nej. Nej, nej, nej. Jag vill ha min mamma kvar liksom. Mm. Mm. Det är för tidigt där. Eftersom hon var ändå inte så långt gången i sin ALS på ett sätt. Liksom. Mm. Vi tyckte inte tyckte det. Vi, liksom, men hon tyckte ju annorlunda. Liksom. Mm. Vi kände ju så. Men ni sa inte det? Nej. Det gjorde ni inte. Det. Vi hade på något sätt kommit överens tidigare att när hon har bestämt sig så ska hon få göra det här. Liksom. Då ska vi stötta henne. Det, liksom. Hon var väldigt tydlig med det. Att när jag väl ska åka så vill jag att ni stöttar mig. Mm. Det var nästan som ett löfte. Ja, det var det. Mm. Mm. Och ni ska få berätta om den här oerhört svåra resan, men som också innehöll mycket glädje, har jag förstått, hur märkligt den kan låna. Ni ska få berätta om det alldeles strax. Vi är strax tillbaka. Ja, vi talar om Marianne Eldebrink som fick ALS och bestämde sig ganska tidigt för att om det blev för svårt så skulle hon vilja avsluta sitt liv på en så kallad dödsklinik i Schweiz. Och efter många turer med papper, intyg från olika läkare som skulle översättas, så fick familjen besked om att nu är det dags. Nu finns det en tid.
Och det här måste ha känts väldigt snabbt, för det, ni fick besked och så 14 dagar senare så skulle det ske. Mm. Ja, precis. Ja. Men det var en väldigt liksom speciell tid, om man ska säga. Det tog ju, ja, det var under lång tid vi behövde få ihop alla pappersarbete och sånt liksom. Så det var nästan som att man var i en bubbla. Mm. För vi hjälpte ju mamma att få komma ner. Vi hjälpte ju henne med allt pappersarbete och allting, och Sofia, du hjälpte till mestadels, för jag var ju borta. Så man var i någon sorts bubbla och trans, att nu måste vi få det här gjort, att liksom mamma kan få sin önskan att gå igenom. Så man var i någon sorts liksom bubbla, bara allt. Man försökte bara jobba för att nå målet. Liksom. Och så hade hon en avskedsfest för alla sina vänner. Hur var den? Den var jättehärlig. Det var jättefint och hade ju som ett öppet hus där. Jag vet inte, du vet ju mer, hur många var det totalt som blev inbjudna? Ja, närmare 50 personer tror jag som blev inbjudna. Som i princip alla kom. Och allting var precis som hon ville ha det, fick den känslan. Ja. Och så åker ni ner. Mm. Hur går det till när ni kommer fram sen? Ja, men vi kommer fram, vi flyger ner och vi kommer fram. Och du hade bokat en bil som biluthyrningsfirman hann stänga, men det löste sig bra för att vi var ju tvungna att kunna ta rullstolen i en bil. Mm. Och vi blev väl bemötta på hotellet som visste anledningen till att vi var där. Vilket också var väldigt skönt. De var väldigt omhändertagande på hotellet. Vad gjorde ni den här sista kvällen och dagen? Ja, vi var ju 3 dagar innan och mamma ville ju att de 3 dagarna skulle vara glada och hon ville hitta på saker. Så vi var ju inne i Gamla stan i Zürich och gick på restauranger och sådär. Så hon var väldigt glad. Och även sista kvällen då åt vi på hotellet. Kunde ni känna det? Det måste ju hela tiden ha varit 2 känslor parallellt här. Mm. Ja, alltså det var ju väldigt fin tid. Det kan låta konstigt liksom. Men det var väldigt fina dagar där nere. Vi hade otroligt roligt, vi skrattade mycket, lyssnade på musik och ja, men det var otroligt fina dagar. Mm. Kunde ni prata om allt som ni ville prata om? Ja, det kände jag liksom. Om döden? Ja. Om vad som händer efter döden? Ja, faktiskt. Det gjorde ni? Ja, det gjorde vi. Liksom. Hon trodde ju inte riktigt på någonting efter döden, eller hon visste inte riktigt vad hon trodde på. Men hon hoppades att hon skulle träffa några vänner som hade lämnat innan. Mm. Ja. Men fick ändå, hon sa det på slutet där, att hon trodde att någonting skulle, att det fortsätter på något sätt. Mm. Och hon sa att hon skulle komma tillbaka som en blåmes. Men sen så kommer en läkare till hotellet. Mm. För ni berättade för mig i reklampausen, människor som jobbar med det här var otroligt vänliga och varma. Och läkaren riktar sig direkt mot mamma. Ja, det var liksom det som var otroligt fint. Att de gick direkt fram till mamma direkt och fokuserade på henne. Och om det var någonting de inte kunde höra, då var det liksom, ja, men, kunde man få lite liksom hjälp från oss. Men det var direkt fram till mamma och prata med henne. Och, så. Mm. Och då gick han igenom hur det skulle gå till då? Ja, precis. Mm. För det var ju såklart, när man åker ner så vet man ju inte, det är svårt att föreställa sig hur det kommer att gå till. Så när han då, den här läkaren, förklarade hur det skulle gå till, och då blev man ju lite mer lugn och man fick en lite klarare bild av hur det skulle gå till. Mm. Mm. Och då är det ju så viktigt att den som ska dö gör det här själv, så att inte någon annan gör det. Precis. Och vad handlade det om då, att dricka? I vanliga fall så dricker man det här medlet då, men mamma hade lite problem att kunna dricka en viss, den här mängden då i ett i princip utan att hosta eller någonting. Så hon fick alternativet då att få så det var ju det tillvägagångssättet som. Men det var ju också väldigt viktigt då att det var hon som beslutade när det skulle gå in i blodet på henne. Hon fick trycka på en knapp. Och så kommer morgonen när ni skulle väg dit. Mm. Hur var det då? Men det var också jättefin morgon. Och vi på hotellet där, vi åt en jättehärlig frukost. Och,
hon lyxade till det åt croissanter. Mm. Och lite choklad. Ja. Mm. Ja, men det var jättefint. Vi lyssnade på lite musik. Ja, och ville lyssna på favoritmusiken. Ja. Och valde en liten spelningslista. Mm. Vad vi skulle lyssna på musik under själva. Och sen så när vi hade ätit frukost och allting så gick vi och gjorde oss i ordning. Hon gjorde sig fin och hade köpt en speciell outfit hon skulle ha på sig. Mm. Ja. Så det var väldigt... Ja, det är fint. Hon var väldigt lugn hela morgonen. Glad och lugn. Och också under den här perioden när hon själv skulle trycka på. Ja. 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 Ja, det var. Du fick gå ut en stund där. Ja, ja. Jag fick gå ut en stund innan där när man gjorde i ordning. Mamma satte in kanylen och sådär. Och jag är lite känslig för sånt också. Ja. Så det var lite för mycket, varit lite för mycket jobb. Så jag fick gå ut en liten stund. Mm. Och sen somnar hon. Mm. Är det så det ser ut för er? Ja, ser ut som precis som vanligt. Mm. Hur var det ögonblicket då? Ja, men just det här ögonblicket när hon liksom valde eller när hon liksom när hon bestämde sig för att trycka på knappen, då blev det ju väldigt känslosamt. Mm. Så där liksom. Och sen så visste man ju att då har man en begränsad tid liksom. Men vi hade ju som sagt alla hade ju känt att vi hade sagt det man ville säga och vi hade pratat om alla känslor och allting. Så just i det ögonblicket såklart det är ju liksom man blev nästan lite så här stressad liksom. Mm. Men sen så när man såg att hon tog sina sista andetag och andades ut sista andetaget, då kände man så här, fick man väldigt lugn. Liksom, lugn. Ja, man nästan sa att hon liksom somnade med ett leende på läpparna. Ja, liksom. Och det då var det då säger man, nu har hon fått frid liksom. Mm. Nu har hon fått frid. Mm. Ja, verkligen. Mm. Och sen kommer en sommar när du gifter dig. Ja, stämmer. Ganska kort efter, är det så? Ja, 3 veckor efter så står du brud. Med. Ja, stämmer. Mm. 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 Kände du att mamma var med då? Ja, det kände jag. Det var hon. Ja, det var hon definitivt. Mm. Hon hade förberett någonting, va? Ja, hon hade dels köpt min klänning, så den visste hon ju hur den såg ut. Och sen hade hon skrivit som en hälsning kan man säga till mig och min man. Och det läste en av mina bästa kompisar upp då, som var toastmodell. Starkt hörni, och viktigt att berätta att det finns det här sättet också att göra på, även om det kräver mycket av de anhöriga naturligtvis. Hörrni, hon är säkert med er också, för hon visste vad ni ska göra. Mm. Ni ska spela nu. Ja. Berätta vad ni ska göra i sommar. Vi ska spela EM i basket i slutet av juni, början av juli då, förhoppningsvis. Och så är det sikte på OS. Ja, så EM blir då som ett OS-kval också. Man måste komma topp 6. Ja. Mm. Jag vet att någon av er sa, ni har ju jobbat så otroligt mycket med era idrottskarriärer. Men någon av er sa att det känns inte riktigt lika viktigt längre. Ja, det var jag som sa. Det var du som sa. Ja, det var jag som sa. Att, nej, men jag har alltid varit, jag har nästan varit på liv och död i vissa situationer med basketen. Liksom. Men efter det här så har jag på något sätt fått ett lite bättre, kanske inte, men ett lite annat perspektiv på livet. Liksom, att det är mer än... Den förbaskade basketen. Men så det är väldigt kul att umgås med hennes barn framförallt. Det är ju extremt viktiga nu i livet, känner man. Har det här stärkt era relationer? Ja, det har det. Ja, det tror jag. Jätte. Och det är liksom man har liksom delat så mycket känslor och pratat om allting. Mm. Så det är verkligen... Ja. Ett starkare band. Samtidigt vill nog mamma att ni ska vinna de där matcherna. Ja, det är jag övertygad om. Det är jag övertygad om att hon vill. Hon kommer säkert ge någon extra energi där när det behövs, det tror jag. Men det var fint att ni kom hit och berättade. Och vi kan väl säga att det är 27 svenskar som har gjort samma sak som er mamma på just det här stället som ni var. Mm. Tack för att ni kom, och ni som vill läsa mer så kan ni göra det på vår Facebook.